Bam! Så där, hjärtligt välkommen ska just du vara till min kanal. Mitt namn är Filip. Och ja, tack så fan för att just du tittar. Jag tänkte att vi ska börja med en ny serie här på min kanal. Det kommer handla om träning. Hur jag kommer i så bra form som möjligt. Nu fram till beachen 2K18. Så där, då kanske du tänker bara, men okej, Filip, vad kommer det här handla om? Vad kommer det liksom vara för serie? Jo, det kommer vara en träningsserie, wait. Det kommer handla om allt från fucking träning till kost, sömn, you fucking name it. Det kommer vara hur jag lägger upp min träning, lite tips, tricks, nybörjarmisstag. Jag kommer liksom försöka lära er lite saker och ting som jag kan. Det kommer också handla om min kost, hur mycket jag äter per dag. Hur jag lägger upp hela min kost och hela den biten. För det finns mycket att tänka på där också. Och sen också lite om sömn. Att sömn är viktigt. Kanske lite om kosttillskott. Kosttillskott har jag redan snackat om i en video. Så videon finns där uppe. Ja, eller där. Jag vet inte fan. Jag länkar videon så ni kan kolla in den. Kanske du tänker på, men vem fan är jag? Jo, jag kan berätta lite kort om mig själv. Jag har tränat i snart 1,5 år. Jag har fått lite gains. Jag har gått upp snart kanske 15-20 kilo. Jag vet inte exakt hur mycket jag har gått upp. Jag har varit liksom ganska skinny som man säger. Jag har inte alltid varit den starkaste eller hela den biten. Och tänkte att jag kan hjälpa just dig att komma i lite bättre form kanske. Kanske lära er lite saker som jag kan. Det är helt enkelt vad den här videon handlar om också. Så kommer det vara lite mer som en vlogg kanske, istället för bara att jag går till gymmet och visar vad jag gör för övningar som jag gjort innan. Så kommer det vara lite mer allmänt om träning helt enkelt. Det kommer vara en serie som ni kan följa efter varje vecka, så det kommer bli mer nice. Sådär då har ni säkert tröttnat på allt mitt tjat. Jag tänkte att det är lite vad den här serien, hela serien kommer handla om. Men just i dagens avsnitt tänker jag att jag ska snacka om när jag tränade Rick. Vad jag tänker på hela den biten. Ni ska få se lite klipp, så vi rullar klippet. Sådär då, jag börjar då att köra med lite marklyft. Och idag kommer vi då att köra så kallad voice over. Jag vet att vissa diggar det, vissa diggar inte, men det får bli en voiceover då. Jag börjar med att köra marklyft, jag har värmt upp lite och nu går jag därav över till arbetssättet. Alltså, där jag kör tyngre vikt med ungefär 8 till 12 repetitioner vill jag helst ligga på. För att få, alltså muskeltillväxt. Däremot om jag skulle kört 5 repetitioner eller 4 repetitioner så skulle min styrka ökat mer än vad min muskelmassa hade ökat. Så jag kör där av 8 repetitioner. Man kan köra med bälte om man vill, om man har bälte, men inget måste. Och just nu kör jag med 110 kilo på, om någon bryr sig om det. Jag kör nu 3-4 set på marklyft, och det kan vara värt att nämna att marklyft är en väldigt tung övning, så jag rekommenderar att du kör den 1-2 gånger i veckan, eftersom du använder en stor del av dina muskler, alltså många muskler används, och ditt nervsystem påverkas om du lyfter för tungt för många gånger, vilket är dåligt. Men se till att ha en balans med träningen, det är viktigt. Ja, här kör jag då stångrop, andra övningen, och jag kör 3-4 set mellan 8-12 reps här också. Överlag när jag tränar så försöker jag ligga på 65% av mitt max. Alltså, om jag tar 100 kilo i bänk så försöker jag ligga på 65 kilo i bänken då, som minst. För då brukar man kunna klara någonstans mellan 12-10 repetitioner. Och här fortsätter jag köra. Jag kör lite för snabbt kanske jag skulle säga, men bara man ser till så att man känner att det tar i ryggen och där det ska ta. Jag testade att köra med bälte, men bälte på den här, inget jag rekommenderar. Kör utan bälte på den här övningen skulle jag säga. Sådär, jag är här då på gymmet. Vi är här på Friskis & Svettis i Varberg. Jag tränar just nu, det är lördag. Vi har kört marklyft som ni såg. Vi har även kört stångrod. Ja, stångrod precis. Och nu är vi här i OCR-rummet och kör lite såna här, vad fan heter det? Pull-ups, ja, pull-ups. Så det är riktigt nice. Och ni ville att jag skulle liksom blogga lite mer när jag är på gymmet, så jag tänkte att vi testa lite och blogga lite så här. Så får vi se.
Sådär då, och sista övningen är då såklart chins. Här kör vi ungefär, jag vet inte, 8, 5, 6. Vi kör till failure helt enkelt, så många reps jag orkar. Och set kör vi 3-4 set. Jag får se till så att jag använder mina lats så mycket jag bara kan. Och inte använder bicepsen helt enkelt. Sådär då har vi kört 3 stycken set av pull-ups. Jag ska köra en till. Och sen kommer vi att gå över till någon mer ryggövning. Så vi har i alla fall kört 4 övningar rygg idag. Jag vill kanske avsluta med lite mag. Jag vet inte, vi får se vad vi hinner. Gymmet stänger om typ 10 minuter. Så lite tidspressat här va. Men häng med! Oj, oj, oj. Här har vi lite skit. Vi har 3 stycken. Så det är nice. Och så har vi lite C-vitamin också. I alla fall, jag hade tänkt att jag ska börja med en ny serie här på YouTube. Som kommer handla om liksom vägen till, vad ska man säga, en bättre hälsa, bättre form. Helt enkelt. Mer åt den stilen. Istället för att det bara kommer upp gymvloggar så kommer det upp en serie i veckan som ni följer. Min utveckling. Varför pratar jag så här? Vad är det? I alla fall, ni får följa min utveckling. Jag kommer visa när jag tränar lite vad jag äter. Hur jag gör när jag till exempel bulkar. Clean bulkar. När jag bulkar i alla fall. Hur jag gör och vad jag tänker på. Lite såna grejer. Lite små tips helt enkelt. Så yes. Oh, där är vi tillbaka. Hoppas ni gillar det där. Och just det, lite vad jag ätit under veckan kan jag också visa. Så... det här är lite vad jag ätit under veckan. Här kommer lite små bilder som ni kan se. Bilderna så där. Då såg ni lite vad jag åt. Och ja, varför inte gå in så jag kan snacka lite mer om träningen och allt där inne. Så där, då var det lite liksom vad jag äter, hur jag tänker. Kommer jag ta i nästa video för det hinner vi inte med nu. Men ni kanske tänker bara, what the fuck äter du? Jag kan säga lite kort att denna vecka har jag bara sett till så att jag får i mig så många kalorier som jag behöver. Bara så att jag kan komma in i det igen och liksom kunna lägga på mig lite vikt. Yes, så det var lite onyttigheter och nyttigheter och gott och blandat. Ja, sådär, det var allt då för denna lilla videon idag. Hoppas vi ses nästa, eller hoppas ni kikar in nästa serie, eller vad ska man säga, nästa klipp i denna serie. Om ni gillar den här videon får ni gärna ge en fet tumme upp, ni får gärna subba på min kanal om ni inte redan har gjort det. Och sen får ni gärna klicka in den här ringklockan så ni kan få notifikationer när jag lägger upp en video. Ha det gött, vi syns när vi motherfucking syns. Peace out!